Det är ändå sjukhus, tänker jag. Jag vet om det kan vara någon form av negativ effekt. Jag spelar in nu i alla fall, så vi får se hur detta går. Jag tar med Stingers och Flash. Jag kör och mitt Breaching-hagel har jag med mig också. Kör Grenade Launcher med... vi kör Flashbang, det räcker. Jag har nu MP5 och Full Metal räcker för mig. Eller försöker by default slänga med dig löjliga mängder magasin, kan du bara veta på ditt huvudvapen. Ja, jag såg att det hade 10 stycken jag ska ta. 4-5 brukar vara mer än väl. Flashbangs, 3 stinger, 3 wedge. Jag är redo. Nu börjar vi på två varsin ställen, så ni vet det. Jag är Insane på ett ställe och Path the Geist på ett annat ställe. Sounds good. 240 Adam, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding to St. Michael's Medical Center for rapid deployment. Har du tog den granatkastan också? Ja, så klart. Jag sa ju det. Okay. Geist. Oh nej, varför gjorde han mig till leader? Massa civila på vår sida. Oh, jag ser gubben på höger. Jag skjuter flash. Oh, han skjuter. Ah, tog mig direkt. Okej, vi har en nere. Fråga är för vi ska börja om direkt. Jag fick en authorized force när du sköt ihjäl han som sköt mig. Oh my god, vänta, jag ska sänka ljudet. Ja, jag gjorde lite bibliskt högt i början. Ja, jag håller med. Oh my god, vad många gubbar där! Ah, ja, det börjar om. Skitsamma. Ja. Ta mig. Jag älskar den här pistolen dock. Så kör du. Är inte så där jätteokej med att fienden ser ut som oss. Oh yeah, det kan jag tänka mig. Jag kanske ska byta från mitt statskammo till en mer tvåttig uniform. Det blir tidigare. Ja, yeah, det kanske vi ska göra. Ja, men du, vad jag hade för uniform. Wow, gick ni alla ner? Holy shit, det fattat jag. Yep. Okay. Ja, jag försökte inte ens när det vart snack om. Nej, vi... Oh my god. Jag älskar personen, jag hatar hur jag håller personen. Det ser inte ni då, men det får ni se på inspelningen. Nej. Sen. Jag håller pistolen jättelångt ner, så rekylen måste vara fucking fruktansvärd. Ska vi köra, vi kör alla från... Varför är ni började, PF? Vi börjar i huvudingången, tror jag. Och jag tror jag skiter i Green Launchen, för den gjorde nästan till nada med flash. Så frågan är för vi ska byta till gas allihopa, ifall ni är okej med det. Varför? Därför att flash gör ingenting på de här jävlarna. De verkar ha flash glasses, de blir inte nuddade utav flash. Okej. Okay. Då måste vi springa runt med S10 hjälmar på oss. Så skiter vi det och så kör vi bara fucking full fun. Jag byter till scar och så bara dödar vi allt vi ser. Jag är redo. Jag menar, det kommer inte heller att... Vad menar du? Jag menar, dödar vi alla så får vi inte poäng. Nej, vi kan skjuta med armarna och benen. Ja, precis. Ja. Vi kan ju faktiskt överleva för vi skjuter alla, men vi måste se att det är clean shots. Helst, ifall de inte dör så får vi ju lite mer positivt. Bara incapacitated så är det väl minus en per gubbe. Och så, är det 27 gubbar, ja då klarar vi det inte. Men skitsamma. Det är inte single player, vi kan faktiskt bara hoppa över banan och köra nästa. Så. Eller du får inte minuspeng för att du skadar folk. Du får minus, eller du får inte minuspeng om du dödar folk heller om du har ropat polis på dem. Men du får mer poäng om du... Mer poäng om du griper dem. Precis. Om du griper dem. Erk, kan du byta till rött? Kör vi alla på från samma ställe istället. Större chans att vi överlever. Han inte. Skitsamma. Ja.
Ja, chilla lite. Okej. Yeah. Guys, you lead the way. Alltså. Du är vår chef. Oh, kolla vänster. Okej, jag har syn på en bov i nästa dörr till vänster. Okej. Okay. Så skadar det till bilister ute på höger. Jag håller vänster, gå tyst. Skrik ingenting för vi inte alls måste. Sikt på honom. Ja, fienden har flashclashen ska jag säga. Okej. Är det någon av er som har Vem inte säger du dödar alla? Ja, jag gjorde det. Men ifall de skjuter på oss, då måste vi döda dem tyvärr. Guys, det går in för dig. En civilist, den som gett upp, en död. Okej, okay, vi har tre döda på min uppsida. Därför är jag med dig. Är du träffad? Nej, jag skadade benet. Shit. En som har gett sig, en civil. Okay, jag kollar höger. Prövat. Klart här inne. Ja, det är mörkt här inne, jag dubbelkollar. Okej, det är klart här inne. Ärk? Ja, jag sitter och håller. Hur går det? Jag håller positionen, jag blir typ svärmanfall på mig. Har du någon hum om var du är? Höger om mig har jag, höger om mig har jag. Ja, Paf, jag tror att i fortsättningen kanske du inte ska ha den armor. Du ser identiskt ut med någon som ligger där. Vem pratar du med? Pat Walker. Du ser den skud med gubbarna som vi slåss mot. Ja, ah, okej. Okay. Det gör jag inte för mig. Mm. Och då ska jag byta till lite i flasken sen. Yeah. Har ni sett någonting in här i höger? Nej. Okay, hang on, så sula in en gas där. Ja, det är bra, det är bra. Det är bara du som har gasmask så du får gå in själv. Återlugn. Klart här. Ja, jag tycker det är en skadad bov. Ser klart ut här. Var det du som sköt, Erik? För typ 10 sekunder känner jag. Ja. Ja, bra. Men nu är det inte jag som skjuter. Det är Pat Walker. Död. De här jävlarna är ju fan inte upp. Ja, jag själv kan skripa en av några ben. Ja, ifall vi kör om denna så kör vi fullt gas. Guys är den som har absolut bäst tur att få ner jävlarna. Nu är ni i mitt rum tror jag, för nu kommer in gas till mig. Ja, men guys, jag tar det igen. Ah, fan! Ah, dammit. Ja. Fan, nu jag såg honom precis gå runt hörnet och kunde inte ta honom. Ja. God fucking dammit. Erik är nere. Jaha, gör om, gör rätt igen då. Sure. Jag är okej med det. Oh! Jag vill bara skjuta den här även som kom. Därefter spurtar vi om. Han grejer Peder till vänster. Bra, insane. Jag ser det. Bra. Men jag fixar en voting då. Restart. Let's do this. Good, good. Ja, nej, det var en kille. Han jag dödade. Han sköt jag först i arm, sen i benen. Han gav inte upp lik förbannat. Sen trodde han att han skulle få kuta iväg. Mm. Guys, han hade fel. Du kör ST i helmet va? Mm. Funkar den? Rainbow Six, ja. Jo, den funkar. Bra, bra. Eller Rainbow Six, snarare Team Umbrella. Och jag byter, jag tar
tar bort alla mina flashbangs byt följs till CS. Jag har två tre pack med gas och ett med stingers bara för shits and giggles. Ja, yeah, stingers kan nog faktiskt till viss del funka. Men stingers funkar. Okej, okay. För flash, de skrattar åt det bara. Mm. Precis. Gign, det är den du kör med, guys. Gign, yep, det är fransmännen. Då kör jag guys med, den med också. Okej, frågan är... Per, vi kör blå team så kör vi med Erik den här gången. Kanske han blir ledare i stället. Vi tror också vi kan rösta till ledarna. Vad körde ni för skin? Gign. Gign. Det verkar vi start leader world kan man göra under voting. Yes, precis. Gud. Ta ett lite köttare vapen för P19 räckte inte riktigt kände jag. Jag körde skaren var ju verkligen, jag sköt ett gånger benen och jäveln gick ner. Ja, men jag har inte plats för skaren, den väger för mycket. Nej, jag kan gå upp på bulk 99,82, då kan jag med skaren. Ja. Yeah. Jag har inte så mycket armor faktiskt. Jag brukar ju gilla att köra lite lättare när vi körde Children of Terrain. Erik, vi väntar på det här. De här vill du nog ha lite tyngre skydd. De springer runt AK och grejer. Ja, jag vet. Jag ska dubbelkolla att jag har kräm. Kom minst nu. Jag skippar min breaching shotgun. Jag har heavy kevlar. Ja, ta med den om du vill. Nej, jag har inte plats för den. Jag skippar den. Ja. Jag tror inte att det finns några dörrar på den här som är låst ändå. Nej. Vi har ju C2 med oss, så det är inga problem. Jag har massa C2 med mig. Mm. Så, nu har jag fått ta ner med skaren. Bra. 240 Adam, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding to St. Michael Central Rapid Deployment. Gött, är det redan som det ska vara. Oh, det är ju hårdrock det här. Det ser ju skitcoolt ut, guys. Mm-hmm. Inga kontakter. Jag vet inte, det brukar stå kontakter inte höger. Okej. Okay. Då bryter jag höger när vi öppnar dörren. Ja. Jag hakar på dig, Erk. Jag hakar på dig, guys. Jag ser väl höger. Japp, ser jag den. Håller vi fram en sån här då? På höger. Ja, jag ser på höger. Han släpper. På vänster. Jag ser med det. Åh, no! Va? Sköter civil. Goddammit, insane! Nej, jag sköter civil. Någon sköter civil. Det kan mycket väl ha varit Fi som sköter civil. Det här är en restart. Oh my god. Men vad fan. Yeah. De här gubbarna är fucking jobbiga. Ja, men vi gjorde inget fel. Vi var långsamma. Det var that's it. Långsamma. Bara... Här är en svår bana. Uppdraget för fan. Det här är en väldigt svår bana. Så... Ja, vi kan hoppa över den sen om ni vill. Guys, ändra till blått igen då. Fan, Pef. Okej, men nu gör vi så att vi byter in typ direkt gas och så bara försöker vi dominera den här situationen. Ja. Yeah. Vad var det Godfather sa? 240 Adam, Mr. Godfather, skit. The agency of ours will någonting. Vi besegrar er för vi är snabba. Ja, jag byter in. Sifing, fyr höger. Jaha. Oh my god. Ja, vi har en runner höger. Jag kan ha skjutit han i huvudet. Byta in över till vänster. Ja, spring! Okej, han hade... Det var mindre bra. How is that unauthorized forge? Jag såg dig skjuta honom. Va? Du fick unauthorized deadly forge, jag förstår inte hur det funkar. Ja, guys, för att någon sköt honom när han gav upp. Det var du som gjorde det. Är det lugnt höger eller? Miljoner av folk här. Oh my god, bra jobbat guys. Två höger, två vänster. Ja, jag kastar till längre in. Jag kastar till gas, kastar fler gas. Och Erk är vid trappan. Ja, Magga.
är klart. Ser lugnt ut, öppnar. Jag sköt en av sina egna. Bakom oss, bakom oss, bakom oss, bakom oss. Direkt höger, direkt höger. Ja, där va. Guys är nere. Erk är nere. Skit uppdrag, skitkarta. De ger ju fan inte upp. Ja, jag votar för att vi byter uppdrag. Han dör ju inte eller? Nej, jag vet inte vad vi har fått för jävla Hobbex kroppsskydd. Jag tänkte alltså en par frågor så att ta 5 skott i. Han bara vände sig om och bara, hör du? Mm. Per frågar du sista personen. Ja, bra. Du. Vem? Erk. Ja, jag har läst lite hagel. Ja, jag går lite så. Ja, är du Erk? Jävla. Okej, byter in. Ja, det är låst. Låser upp. Ska du, ska vi låta Leslie gå först eller? Det låter som bra idé. Ja. Jag kikar så länge. Gör det. Upplåst. En shape vänster, inga kontakter. Jag kommer nog bara bryta in. Yes. Vi är tysta så länge vi kan. En dörr höger, en dörr framåt. Dörr höger kan ni kolla först. Kolla höger. Jag är med dig Erik. Wonderdörren. Det är ganska lite rummet, men jag ser inga kontakter här inne. Mm-hmm. Ser lugnt ut. Jag går in för säkerhets skull. Jag har fattat. Jag är med dig. Klart. Ja, det var väldigt klart. Dörren låst. Dörren är upplåst här. Mm. Okej, okay, Erik, du vet hur det ser ut. Du lider. 3, 2, 1, kör. Okej, öppen dörr vänster, jag håller. Stäng dörr, kollar. Stäng dörren. Se, du ut en trappa här som leder uppåt. Ska vi ta din dörr först då, guys? Okej. Det är mörkt där. Jag vädrar den här dörren tills vidare. Det var ingen fin eller nära, så vi behöver inte ingen flash. Inte vad jag såg. Nej, det var ingen fyr hos mig heller. Öppnar. Förlåst. Slår du på dörren med B så kan du se ifall dörren är låst eller inte. Om du tänker nära. Kör. Vänster. Höger klart, vänster leder ut till där inte som innan. Jag hänger med dig här. Klart vänster. Jag sköt med Leslie av tusan. Ja, oh, god damn, sorry. Jag tror att det syntes som han gav upp. Hur ser det ut där nere? Nu är fem som inte gav upp. Vi har två stycken här nere, jagares, som inte gav upp. Mm. En dörr också. Erik, vi fick inga penalty, så tydligen var det en okej kill för mig. Ja. Jag kollar dörr. Okej, jag får inte ladda om mitt vapen, men okej, okay, sure. Vad är för vapen? Har du shotgun? Japp. Yep. Håll in där för shotguns. Ja, det... Ser klart ut. Okej. Okay. Dörren är låst. Vänta, kolla under dörren, kolla upp på låsa på dörren. Jag har gjort det. Bra. Du håller ju en bunt och tog på min skärm. Det är för att jag precis tog fram den efter att jag hade kollat under dörren. Det kan finnas larm på de här dörrarna, så håll koll på låsen. Ifall du ser någonting hänga för låsen så kan det finnas larm. En liten låda som blinkar oftast. Ja, precis. Mm. Jag såg ingenting. Det ska inte finnas någonting på dörren. Bra. Läs Leafall, gå in först. Vilka har läst Leafall? Erk. Jag också läst Leafall, jag hänger med dig inom. Öppnar. Höger, stängd. Du är vänster, stängd. Right, det är klaustrofobiskt det här. Dålig sikt. Ser klart ut, men det är en bås höger. Jag har inte CFI. Jag kan inte kassa in i mina. Det är ingenting på min sida. Min dörr är låst. Ska vi ta varsitt håll? Kör.
Jag hänger guys, med Erk. Guy, du hänger med mig då. Du är min lethal, min non-lethal slutar funka. Okej. Okay. Yep. Right. Öppna. Jag bryter in. 3, 2, 1. Flash ut. Det var tydligen en fälla här. Tomt. Ja, en som har gett upp. En som inte är perfekt. Jag fick en kille med mig med en stun. Okej. Okay. Jag har en bov tagen. Är det trappen? Jag röstar bakom mig, guys. Massa människor i trappen. Nej, jag kommer dö! Tackar! Oj, sorry, sorry. Det där är jag! Du ska inte skjuta feedback på mig! Slå honom, slå honom! Goddammit. Okej. Okay. Jag ser ingenting. Jag vädjar den här dörren för säkerhets skull. Jag säkrar den här människan. Jag var tvungen att skjuta en person. Jag har skjutit en också. Räddade guys liv. The fuck is happening? Jag vet inte, är du inne? Nej, jag håller på att ladda ner, men jag har inte mycket kvar att ladda ner. Jag kommer till nästa omgång. Gick du ner? Gick du ner? Ja, det gjorde jag. Jag gick ner. Fuck. Ja, han var in vänster. Okej, faktiskt, vi jobbar tillsammans. Allt är fixat här. Okay. Jag behöver hjälpa efter dem, vi följer efter dem. Ja, jag behöver hjälpa säker, jag har bara fryst läget. Guys, jag ska... Ytterligare! Jag tror dem. Jag låser här. Slut på wedges, nu... Okej, okay. Lead away. Roger that, medical assistance awaiting all clear. Två personer på trappen bakom mig som behöver gripas. Jag har fattat. Okej, okay. Japp, japp, japp. Okej, okay, häng med dig, Geist. Han gick ner här. Jag går först, Geist. Jag har en last lethal. Ja. Eller fixa de här två töntarna. Mm, gör det. En gubbe med vapen fixad. Okay. Jag får hjälpa uppe. Ja, men... Säkra toalett. Toalett säkrad. Jag har en gubbe till vänster. Ja. Och din höger blir just. Eller vad är det? Nej, det blir vänster, sorry. Okej. Okay. Jag speglar rummet. Jag ser rörelse långt in till vänster. Okej, okay, hang on. Det är inne på toalett. Okej, okay, in med mig. Jag kollar höger. Kille med vapen, kille med vapen. Ja. Bra jobbat. Alldeles. Tror jag. Hur fan blir det? Nej, vi har flera ner också. Ja. Så, nu kommer vi efter dig, Erk. Du leder. Jag, guys, det står vid sidan med Leafall. Bra jobbat. Okej. Okay. Börja in. Grip den här killen. Eller jag börjar med säkra först. Ja, du säkrar. Vi griper. En höger. Yep. Öppen dörr framåt. Öppen dörr vänster. Nej, den. Precis. Jag hör någon som skriker inne i ert rum. Stäng den dörren. Jag skulle vilja ta den här dörren först. Kan ni vädja den dörren? Ah, folk kommer in. Gå ut av dem. Goddammit. Guys, håll den dörren. Ja, det har ni, har han. Okej, okay, jag arresterar honom. Sen stänger vi den här jävla dörren. Nej, jag kilar inte in där. Jag har wedgat häråt. Ja, det är ännu bättre. Bra, ja. Fortsätt. Bryter in. Erk, du först. Du är borta kilad. Bra. Ja, det var där vi var när vi kom in från andra hållet. Rummet är klart. JP grön tröja. Bra jobbat. Har vi kvar allt är fixat. Vi har ett bevis och en status som vi inte fixat än. Okej. Okay. Ja, då lägger det var i det där rummet som vi wedgar här då. Gud. Ja, jag har ett vapen här. Då är det någon som vi inte har rapporterat in länge. Kolla in den där påfickningen för det var lite små kaos. Jag kan inte se. Det måste vara någon här inne, men det går inte att se. Nej, ettan. Vi är klara. Vi byter in. Ja, vi var klart. Ja, okej.
Tydligen så är det en bugg att när jag använder det där jävla multitoolet, då får jag det inmeshat i min pistol och mina granater. Mm. För mig gick det runt med bara multitool ganska länge. Ja, jag såg det för dig också, Per. Det var jag som sköt pass i ryggen med beanbag. Ja. Just det. Jag kunde inte höra. Ja, det är någon beväpnad. Jag skjuter. Ja. Frågan är för du ska ha två med beanbag, för den var ganska effektiv trots allt. Jag gillar också hur jävla OP min taser är. Det är verkligen varje gång den tar alla. Ja, skulle inte du ge det då? IRL så har den inte 100% träffsäkerhet, det är det jag försöker säga. Men yes, jag gillar hur det funkar. Bra. Kör, ja, beanbag, tänk på att skjuta på benen, för om du träffar med bröstkorgen kan de ha kroppsskydd och det bryr sig inte. Ja, träffar du huvudet så kan de dö också. Ja. Kan ta en beanbag shot kan också. Jag säger, vi behöver vi, ha se till att vi får med Scandi också. Mm. Jag håller på med den här Engine Master. Eller på Master Server Departure. Mm. Ja, den ja. Du kan klara utan den nu om du vill bara ladda connecta direkt via IP. Okej, okay. Jag startar. Om du vill ha Server Browser så måste du ha Master Server Departure. Jaha! Men jag tappade ju Pathwalker däremot. Ja. Nej, han är inne. Nej, där kommer han. Aha, det tog bara tid att ladda. Jag hoppar över all intro. Oh nej, det är den här. Oh nej, den här ja. Oh fuck, den här är så jävla köttkvarn. Det är 10 gånger också. Öppnade du öppnade buttfilen nu, Scandi? För du ska inte ha intro, tror jag. Oj. Ja, du ska... Precis. I din SWAT-folder finns en mapp som heter SEF. Där ska köra... Inte... Launch SEF.bot. Mm. Thank you. Kan någon alt-tabba och ge honom min IP? Det fixar jag. Vad sa du den heter? Den heter Dedicated eller? Nej, inte den. Nej, Launch SCF.bot i SEF-mapp. Jaha, det är där. Ja, just det. Jag ska starta den via den. Det kan jag. Här har du IP:n och lösenordet där. Nej. Jag får inte prata med dig. Får du inte prata med mig? Nej. Jag måste lägga till en vän. Ja, med musik. Ja, löst det. Du har fått ut en Scandi. Ja. För det är en inställning som du har, Erik. Nej, jag stod, jag fick någon så här Clyde som var typ... För när jag skulle... snacka med dig om Gameaholic, då fick jag det när jag skulle skriva till dig. Jag tror att det är du som har den inställningen. Jag stänger av inspelningen lite och bara kollar hur det ser ut.